Ja, men välkomna tillbaka. Nu har vi en person på scenen och inte på Zoom som det var tidigare. Vi är ju på Aktiespararnas småbolagsdag i Stockholm den 12 juni idag. Jag heter Gunnar Wrede och är den som ska ställa lite frågor till nästa bolag som heter Crunchfish. Och varför det heter så, det kanske vd Joakim Samuelsson kan berätta i sin presentation. Det är möjligt. Jag lämnar ordet till dig. Ja, jätteroligt att vara här. Jag har flugit upp från Malmö. Varit ute och flugit en hel del. I torsdags var jag i Indien i Mumbai och jag var i fredags i Hongkong. Och nu är jag här. Jätteroligt att få presentera på svenska. Och jag tänkte prata om vad Crunchfish håller på med. Vi är ett bolag som har insett att betaltjänster fungerar bara när allting fungerar. Är det någonting som går snett så kan ni inte göra en betalning. Och det är i huvudsak två saker som kan gå snett. Det ena är att ni får ingen uppkoppling. Man kommer inte online. Eller att det är någonting i backend, som det heter, som inte fungerar. Och om det är någonting där som strular så funkar inte betalningen. Och Crunchfish har gett sig på det problemet genom då att möjliggöra betalningar offline. Enabling offline payments in an online world. Vi är fortfarande, de flesta betaltjänster här då, bygger på att man är online. Men vi försöker möjliggöra då att man kan betala offline. Vi har byggt en intressant svit av produkter för att det är lite olika då, saker som kan strula. Och jag tror många känner inte riktigt till hur den ser ut. Så det jag tänkte göra idag är att egentligen ge en känsla för hur vår produktportfölj och hur våra produkter fungerar. Hur kan man då betala offline? Så jag tänkte visa det i den här presentationen så att ni får en bättre förståelse. Produkten har testats framförallt i Indien. Vi har kört här under våren så har vi haft den Indiens största bank och den mest digitala kompetenta banken skulle jag vilja säga tillsammans i ett projekt under den indiska riksbanken och testat detta med riktiga pengar, riktiga människor och riktiga handlare att göra de här betalningarna. Och just nu håller de på att konkludera hela den här piloten som vi har gjort där. Och jag kommer säkert komma tillbaka lite på det under tiden här. Vi har varit ganska öppna, så är man intresserad av att förstå hur man gör så kan man via vår hemsida få en hel del via såna här white papers. Den första här handlar om design, den andra hur man gör det här säkert, den tredje om privacy, hur man kan få privata betalningar genom offline. Och vi gör en nästa white paper som kommer på torsdag faktiskt som heter interoperabilitet. Hur får man betaltjänster att fungera tillsammans? Och där kan också offline vara en möjlighet. Det här är det vi har testat i Indien. Det här är vårt system. Online där uppe, det kan se ut lite på lite olika sätt. Det kan vara, som det heter, tokenbaserat. Det är som kryptovalutorna fungerar. Eller så är det traditionellt att man för över pengar konto till konto. Men vi bygger ett kompletterande system som gör att man då kan betala även offline. Och det gör vi genom att man i då en smartphone, i en mobiltelefon, har en säker miljö där och i princip kan digitalt signera ut en check på det beloppet som du vill betala. Och den digitala checken kan förstås av en mottagare så att man, även om man inte har någon uppkoppling överhuvudtaget, kan släppa kunden med varor till exempel i en butik. Och sen så kan båda parterna ladda upp den här transaktionen och då flyttas pengarna. Jag ska köra en liten film här. Oj, nu gick det fort här. Se här. Teknikerna får hjälpa här för att jag trycker så hoppar jag över filmen. Kan du sätta igång den kanske? Thank you.
Nu ser jag den, men ingen annan. Där. Detta är en film som gjordes av HDFC för att visa hur det här går till. Det är från den här största banken i Indien. Det är det alltså logga där. Att man kan göra även då transaktioner offline. Handlaren då kan slå in ett belopp. Kunden då skannar en QR-kod från handlaren och auktoriserar betalningen. Handlaren skannar tillbaka en QR-kod från kunden som innehåller då betalningen. Och på så sätt så är handlaren nöjd att han har fått betalt. Och det är det här som har testats då av HDFC Bank och även då IDFC Bank i Indien. Jag tror det här, de bara visar lite hur man sätter igång här, hur man laddar pengar i plånboken och sådana saker. Men jag hoppar vidare. Nu funkar inte min klicken här, nu kanske det är att så ja. Det här är då ett sätt att se offline. Ingen har någon uppkoppling överhuvudtaget. Men en annan produkt som vi släppte här för några månader sedan, vi kallar det för Digital Cash Telekom. Det är att du får inte möjlighet att komma i kontakt med internet. Du har liksom ingen datauppkoppling, men du kan ändå kanske ringa med din telefon. Du kan använda det vanliga hederliga telenätet till det. Då är det en annan produkt som vi kallar för Digital Cash Telekom, och där man kopplar upp sig från mobilen till backend, så att man gör en transaktion precis som vanligt. Och det fina med den här produkten är att genom denna produkten så kan du betala till vem som helst. Den förra produkten, då var du tvungen att betala till någon som redan hade bestämt sig för att gå med i detta systemet. Här betalar vi till vem som helst, som vi tar här i Indien. Alla i Indien kan ta emot de här betalningarna. Och det är denna produkten som vi nu signar kontrakt med för en av de här bankerna, inte HDFC utan då IDFC istället. Nu ska jag se om den här funkar bättre, om jag kan sätta igång den här presentationen, den här filmen här med denna. Jag vet inte om tekniken kan hjälpa mig, alltså precis. Trycker du igång den? Precis, nu rullar den igång här. Här ser ni handlaren till höger, han har en QR-kod som vi har här i Sverige också. Vi stänger av från betalaren att han har inte mobil data nu. Och han har 100 kronor på den här telefonen, skannar den QR-koden hos handlaren för att förstå vem han ska betala till. Slår in vilket belopp det är och så trycker på betalning. Nu kommer denna då routas, den här betalningen kommer gå via ett sms upp till betaltjänstens server. Och pengarna kommer flyttas och så får då mottagaren en notifiering om att nu är det betalt. Denna lösningen testar vi då med både för den indiska e-kronan, e-rupien heter den i Indien, och även för deras egen plånbok. Det här är en annan möjlighet som vi också har byggt. Och det är att man kan betala vidare också. Här ni ser att du har ett belopp digitala kontanter i mobiltelefonen. Du betalar till en mottagare. Och den mottagaren behöver inte gå att lösa in den här då, checken kan man säga då, upp i backen. Utan kan betala pengarna vidare. Det här kommer vara väldigt viktigt när man börjar att prata om digitala valutor och att man vill flytta pengarna, precis som kontanter flyttas mellan spelare. Och det kallas då för, vi kallar det för digital cash consecutive payment. Att helt i offline så flyttar vi ett belopp från en mobil till en annan, till en tredje. Jag tror jag hoppar lite av interest of time, tror jag hoppar över den filmen. Och så går jag direkt på nästa här istället. Det här är ett annat sätt att göra det med, där vi också betalar vidare. Återigen så har ni digitala kontanter på den här mobilen. Och i det här läget så blippar jag ett kort mot mobilen och laddar upp kortet. Helt i offline
Ingen av dem har någon uppkoppling och då minskas beloppet på mobilen och det ökas på det här kortet. Och sen så kan man då betala med kortet till någon annan. Det här är väldigt bra för finansiell och digital inkludering. Alla är inte kapabla att använda en mobiltelefon. Det kan vara äldre människor, det kan vara yngre människor, det kan vara folk med funktionshinder. Det här är en möjlighet att kunna även då flytta världen ändå. Vi kan visa den här filmen då. Jag ska säga, jag vet inte om nu sätter teckningen igång också. Det här är hur vi flyttar då pengar mellan non-mobile devices. Och så har ni en betalare och en handlare här. Så han laddar ner så att han har digitala kontanter att spendera. Då finns det en balans där. Sätter sig helt i ett offline-läge. Och här kan man då toppa upp det här kortet genom att man slår in någonting på mobiltelefonen, ett belopp, och så bara blippar man kortet och då flyttar man ett värde från mobiltelefonen till kortet. Nu har kortet ett visst antal pengar. Jag ser inte riktigt här på sidan exakt vilket belopp det är. Och här frågar då handlaren om 200 vill jag ha betalt. Och då kan den här då kortägaren betala och blippa. Och då går den här 200 över till handlaren. Och sen kan vi bara se, så kan man titta på sin egen mobiltelefon. Nu har vi fördelat ut de här 1000. Så nu finns det 400 på kortet, 400 hos den mobiltelefonen och 200 hos handlaren. Så det här är ett helt ekosystem av möjligheter för att betala. Det vi är unika i Crunchfish är att vi har möjliggjort detta först i världen att göra det här faktiskt i mjukvara. Och vi har väldigt mycket då patent och i viss eller då patent pending som det heter. Det är patent som inte är godkända än, som är i process att bli godkända. Det är både då för alla de här produkterna som jag visat, och det är även en hel del patent runt hur man håller digitala kontanter på mobiltelefonen. Så det är ett helt ekosystem här. Jämför med hur dagens system ser ut, så är det så här det ser ut idag. Du har din mobiltelefon om du är i Swish, och då måste du vara online för att kunna betala. Eller så är det vanligt här i Sverige, man har då ett kort och så går man till en kortterminal som helst också ska vara då online för att kunna kolla att du har tillräckligt mycket pengar på ditt konto. Det är så man betalar. Offline är det man ser här i botten här. Kortet är offline. Du kan ha kontanter, det är offline. Eller så kan du möjligtvis ha köpt exempel en biljett och då har du en QR-kod på den biljetten. Det är också offline. Men i övrigt så är det, behövs då online. Så vi bygger det här ekosystemet som kompletterar det som ser ut så här idag. Våra konkurrenter idag, det de gör, det är att de levererar denna lösningen med hårdvara enbart. Det innebär att man laddar ner pengar. När man är online så kan man blippa ett kort, toppa upp ett kort och sen så kan man då använda det kortet. Det är den lösningen de kommer med, medan vi kommer med hela denna då infrastrukturen. Så att här igen, det är ett försök att liksom visa i en summering vad jag har pratat om. Till vänster är online-systemen. Det är det som, hur man gör det idag. Man kan betala i realtid, instant payment. Det är som Swish-betalningar. Man kan betala med krypto. Det är den rutan längst upp till vänster. Eller så betalar man med kortbetalningar. Då har ni er identitet i ett kort. Men går man över till den här offline-världen så kan man då ha, som våra konkurrenter gör, att man har värde på ett kort. Det är det längst ner till höger. Medan det vi fyller här, det är rutan längst upp till höger. Det är att man har tillit i mjukvaran inne i appen. Och då kan man betala mellan mjukvaran och hårdvaran. Det är den pilen som ni ser som går upp och ner. Man kan betala vidare, det är den pilen som visar som en liten cirkel. Man kan betala över till någonting som är i mjukvara som inte är i säker miljö. Eller så kan man använda den här digital telekomlösningen. Det här var en exposé över vad vi har byggt. Mjukvarulösning för att kunna hantera digitala kontanter. Och jag vill egentligen bara, jag tror, förstår att det kanske inte är så lätt att komma ihåg eller förstå riktigt vad vi gör. Men egentligen det jag vill avsluta med, det är någonting som vår Malmö-spelare här, Zlatan Ibrahimovic, sa till en norsk spelare.
Han sa en gång till John Karev att det du kan göra med en fotboll, det kan jag göra med en apelsin. Och det är ungefär vad jag tror ni ska komma ihåg, vad vi kan göra med digitala kontanter. Det våra konkurrenter kan göra med hårdvara, det gör vi i mjukvara. Tack så mycket. Tack så mycket, Joakim. Jag fick dock inget svar på namnet på företaget. Jag vet, men tiden var ute. Men då tar vi det under frågorna. Crunchfish, när man utvecklar så jobbar man i, idag brukar man kalla det för sprintar. På den tiden när bolag började så jobbade man i crunches, kallar de det för. En crunch var liksom 2 veckors utvecklingstid. Man bestämde vad man skulle göra och sen utvecklar man i 2 veckor. Och de gillade det ordet crunch och så ville de kombinera det med något organiskt. Det kunde bli en färg, det kunde bli ett djur och någon kom på det här med att varför ska vi inte testa med en fisk? Och så blev det crunchfish. All right. Det är lite tech-nerd-namn helt enkelt. Ja, men det har funkat väldigt, väldigt bra. Det är ett namn man kommer ihåg. Right. När jag tittar på dina presentationer och försöker förstå vad ni gör så konstaterar jag ändå att när man är offline så bygger er lösning på fysisk närhet. Man ska ändå skanna av en QR-kod med varandra, köpare och säljare så att säga. Alltså... Ja, om det ska vara precis som kontanter så är det ju fysisk närhet. Ja. Men du... Det vi kan med vår telekomlösning, då skulle du kunna vara nere i Malmö då. Och så kan jag då, jag är inte online just nu, men jag skulle kunna slå in ditt telefonnummer och skicka pengar till dig. Så telekomlösningen gör att då får jag samma egentligen möjlighet att betala som om jag vore online, men jag skickar upp min signal då till backendet via telenet istället. Så den har ingenting att göra med att man är i närheten av varandra. Men i den andra lösningen handlar mycket om proximity-betalningar, närhetsbetalningar. Mm. Att jag skannar, precis som du sa, en QR-kod och sen så då betalar jag tillbaka. Just det. Men att man är uppkopplad i telefonnätet är ändå offline enligt er definition. Man är ändå någonstans uppkopplad. Du har inte data egentligen. Ja. Precis. Och det ser du ju här i Sverige. Jag använder ju Swish, att om inte du har data så kan du inte swisha. Så är du på ett event där det är mycket folk, då får du problem för att det är sån tryck i nätet så att alla får inte sina datakanaler. Men genom vår lösning så skulle Swish då kunna möjliggöra att även, om jag bara kan ringa, då kan jag också betala. Mm. Också för att förstå det här, är det riktiga pengar som byter ägare? Eller är det någon form av penningsubstitut som sen omvandlas till riktiga pengar? Eller? Det är absolut riktiga pengar. Men det vi hanterar i offline-läget är en spegling av det som ligger online. Ja. Så att, men det är ju en representation som sen när man flyttar pengarna så är det riktiga pengar. Men man måste ändå online till sist för att det ska bli riktiga pengar mot alltså en riktig bank. Vi kan bygga system där en valuta går helt och hållet offline hela tiden. Men jag tror inte bankerna, det är därför vi brukar kalla det här enabling offline payments in an online world. Vi tror, idag är det helt och hållet online alltihopa. Mm. Det vi tror är nästa steg, det är att man ska tillåta offline men att det fungerar sömlös egentligen med online-världen. Det är det vi har byggt. Ja, just det. Men egentligen, nu får du rätta mig om jag tolkar det fel här. Det ni flyttar är egentligen en skuld och inte egentligen pengar. Ja, vi skriver ut en digital check egentligen. Ja. Jag skriver ut en check till dig som sen kan hanteras i systemet. Ja. Som är din skuld till mig, som sen hanteras i systemet. Så kan du se det. Ja. Det är bra att se det på. All right, okej. Okay. Ja, men då förstår jag faktiskt lite mer. Du talade om konkurrenter. Det här kan ni göra och det här kan inte konkurrenterna göra. Vilka är de som du syftar på? Det är stora spelare som ofta kommer från kortvärlden. Så det är där de har sin kompetens. Så att det är franska Idemia, det är tyska GND som är kortleverantörer. Och de har då gjort sin lösning kortbaserat. Men jag tror inte själv på att vi vill gå tillbaka till att för att man ska vara offline så måste man ha det på kort. Utan jag tror att vi vill fortsätta framåt med moderna betalningar och då vill man även ha offline-betalningarna i mjukvara. Och eftersom offline är hela grejen för er så att säga,
Ska jag tolka det som att er marknad framförallt finns i länder där näten är lite svajigare än kanske här hemma i Sverige? Det är en väldigt naturlig marknad, men jag skulle vilja påstå att Sverige... Så, eftersom ni är i Indien till exempel. Ja, absolut. Och där är det svajigare i nät än vad vi har här. Detta är ju Ericsson-land, bra nät. Men se våra unga människor. De går på Friends Arena. Det är mycket folk där. De har inga kontanter längre. Det har få i Sverige som har, så vi har inte den backuppen. Och de tar kanske inte ens kontanter på arenan. Och de har inte kort heller, utan de använder Swish. Men de är helt, de kan ju inte köpa ens en Coca-Cola för att de får ingen uppkoppling. Så att vi behöver även i Sverige och i Norge, som är länder där man har nästan gjort av med kontanterna. Här behövs digitala kontanter, skulle jag säga, mycket mer. För Indien har man väldigt mycket kontanter fortfarande i rörelse. Det har vi ju inte riktigt här på samma sätt. Och då, så därför behövs... Även här. Men absolut. Var lägger ni fokus? Vi lägger fokus på där de stora volymerna är. Och det är, Indien är ju mest avancerade landet vad det gäller betalningar idag. Och det, de har mest folk i världen också just nu. De har ju växt om Kina. Mm. Ni är ju ett utvecklingsbolag. Och är det här färdigt? Alltså, ni testar ju detta i Indien då. Så er produktportfölj, eller vad vi ska kalla det för, är klar, eller? Ja, de produkterna jag visar här. Den första här som... vi har testat, den är ju klar. Telekomprodukten är klar, och det är den vi skriver ett kontrakt om. De här två andra jag visade, att man betalade vidare här eller man växlar med ett kort, de har vi inte släppt än. De två produkterna är, så produkten är ju hela tiden under utveckling. Men vi släpper den här att betala vidare, den kommer nog i denna månaden, så att vi har ju hela tiden fokus på vidareutveckling i bolaget. Men de två första är färdiga, annars hade vi ju inte kunnat testa det här med riktiga pengar i Indien. Och likadant så hade vi inte kunnat skriva kontrakt som vi tror nu här med vår första kund i juni här med den här telekomprodukten. Okej, jag har en tittarfråga här som är: hur långt bort är det första intäktsbringande avtalet med kund? Ja, det är ju, vi säger ju att inget är ju klart innan det är klart, men förväntningen är ju att vi sätter vår första order i juni. Så vi pratar liksom veckor nu. Vi är ju inne i juni. Jag vet det. Ja. All right. Och det blir ert, ja, men ert första riktiga försäljning alltså? Det blir den första stora grejen för Digital Cash. Vi har ju ett annat affärsområde också som handlar om att man styr konsumentelektronik med gester. Men nu har jag helt och hållet fokuserat på Digital Cash här. Det har ni, ja. Det kommer vi inte hinna prata om. Nej, jag vet. Det är kort om tid. Hur är det med er finansiella ställning? Ni hade en kassa på 19 miljoner i mars, sista mars 23. Ja. Ni fick in 21 miljoner i en teckningsoption nummer 9 i december. Hur ser det ut framåt med finanserna? Ja, vi har ju annonserat att det finns ett afrikanskt telekompartnerskap som vill investera. Och det är försenat. Vi har fortfarande en dialog. Jag träffar dem imorgon. De aviserar att de fortfarande vill gå in och göra. Och det kommer, om det går nu i lås då, så är det en påfyllning som vi kommer att göra. Sen har vi breddat diskussionerna till fler. Och vi vill helst göra en... det som kallas för en riktad nyemission. Vi pratar riktad, ja. Ja, inte en företrädare, utan en riktad nyemission. Och det finns intresse i marknaden för att komma in strategiskt i Crunchfish. Det här telekompartnerskapet var en, men det finns andra också. Det kommer ju späda ut oss stackare som kanske äger... Ja, men utspänningen är liten. Alltså, skulle vi ta in, jag räknar på det, om vi skulle ta in 20 miljoner nu från det här telekompartnerskapet, så skulle det späda ut 1,5%. Så utspädning är ju, jag tror alla hade köpt den utspädningen. Det är ganska minimal utspädning för att få in 20 miljoner kronor. All right. Ja, det är ett komplext bolag det här. Jag tror kanske att vi har bringat lite reda kanske, i det hela. Ja. Tack så mycket, Joakim. Tack så mycket.